Jag tycker det är dags att sätta igång med det här. Så för att göra spel, det är inte så krångligt som man skulle kunna tänkas tro. För att göra det där så finns det en del programvara som vi kommer att använda. Så jag tänkte vi kan ta och kika lite, lite grann på vad är det för saker vi behöver för att sätta igång och göra lite spel. Det första programmet som jag tänker mig är Audacity. Audacity är ett ljudredigeringsprogram. och Det finns såklart många andra ljudredigeringsprogram. Men Audacity är väldigt bra. Lite grann av branschstandard är det också faktiskt. så. Alla behov av att redigera ljud som du kan tänka sig ha i den här kursen kommer du att få tag på via Audacity. Nästa program har med grafik att göra. Antingen om du väljer att eh, använda GIMP som är ett mycket kompetent grafikprogram. Eh, laddas det från GIMP.org. Det glömde jag kanske säga att eh, Audacity laddar du ner ifrån Audacity Eller helt enkelt bara googla på Audacity. <hör> GIMP laddar du ner ifrån eh, gimp.org, där ligger nedladdningen till GIMP. Gillar du inte GIMP så kan du alltid köra till exempel krita som är ett jättebra ritaprogram. Krita laddar du ner. eller Det heter krita, googlar du på krita så kommer du antagligen att få upp krita.org som adress där du laddar hem krita-programmet. Sen ska vi ha lite 3D också och jag kommer att göra lite grann i Blender. Blender får du ifrån blender.org. Och i nästa del av kursen så kommer Leo att prata mycket om Autodesk Maya. Så söker du på Maya och Autodesk så kommer du mycket roligt fram till den här sidan. Lite mer exakt hur man installerar Maya, det kommer Leo att prata om när det är hans tur att prata om det hela. Vi har gått igenom många olika saker som du behöver för att göra ett spel. Men det känns som jag glömt en liten liten detalj. Själva spelmotorn naturligtvis. Så... Sista fliken jag ville visa är till Unity.com Unity.com är adressen där vi hittar allt möjligt som har med Unity att göra. För att köra Unity så så behöver det finns några olika sätt att köra Unity på. Men jag tänkte vi kan väl ta och eh, kika på det om en liten stund. Jag tänkte bara visa hur de här programmen ser ut. Om vi börjar med eh, ljudhanteringsprogrammet eh, Audacity. Så ser Audacity ut på det här sättet. Vi kan här i eh, lyssna. Vi kan lyssna på lite olika saker. Om vi vill så kan vi då markera en bit av ljudet här och säga att det där ljudet ska vi lägga en effekt på. Exempelvis så kan vi väl säga att vi vill normalisera den där biten upp till till exempel en decibel. Så hur blir det? Nej förresten, vi tar normaliserade det till noll och så bara vi kör på. Så ser vi att volymerna blev lite annorlunda där. Vi kan lyssna på det. Och där hörde vi att ljudet stack iväg i volym. Så på det sättet ser Audacity ut. Och Det är ett mycket trevligt program att redigera ljud i. Så det kan rekommenderas. Efter Audacity så kan det ju bli läge att redigera lite bilder. Och här har vi en bild som jag har öppnat i GIMP. Så grafiprogrammet som vi använder just nu Det är grafiprogrammet GIMP. Som ett alternativ till Photoshop ser ut att funka på ungefär det samma sättet. Den stora skillnaden skulle jag säga är att i GIMP, så någonstans i bilden du håller på grejer med så högerklickar du och via högerklicksmenyn så får du då fram alla saker man kan göra med bilden. Det är ett snabbare sätt än att gå upp i verktygsmenyn där du hittar samma saker också i vanlig ordning. Men en trevlig sak med GIMP tycker i alla fall jag är att du kan alltid högerklicka på en bild och komma åt alla saker via högerklicksmenyn istället. Alternativet till GIMP är att redigera alla sina bilder i programmet Krita. Krita är ett program som också väldigt mycket påminner om Photoshop. Vi har vår verktygsmeny här ute på sidan där vi kan sätta olika penslar och göra olika saker. med det här. I Krita har vi även där en högerklicksmeny. Om jag tar den där om vi högerklickar på en bild i krita så får vi upp massvis med olika saker som vi kan göra med bilden helt sonika. Och krita är också ett jättetrevligt program vi kan använda oss av för att rita. Så! Det var lite grafikprogram och lite, lite ljudprogram. Men eh, Kanske vill vi eventuellt göra någonting i ett 3D-program också. Eh, här har vi ett exempel på hur 3D-programmet Blender ser ut. Eh, så det är Blender som vi har här framför oss. Och eh, i Blender, vi kan väl ta och eh, börja med att trycka på X. En bra sak med Blender är att eh, Allting, nästan allting, gör du med tangentbordet. Det är det klart snabbaste sättet att jobba i Blender. Om, du, om vi i Blender exempelvis trycker på Shift A, så lägger vi till någon mesh. Vi kan väl lägga till en mesh som heter Monkey. Och så här ser vår Monkey ut på det sättet. Om vi vill gå in och redigera i Monkey och hantera och plocka i grejer så markerar vi Modeling. Och i modeling får vi då upp de olika delarna som den här är liksom skapar. Vi kan väl ta och markera någon av de här punkterna och trycka på G för Grab. Vi kan väl ta och grabba de här och göra ena ögat avsevärt större än det andra ögat exempelvis. Kors, vad vackert det här blir! Så, nu har vi gjort det ena ögat avsevärt större. Jättebra! Om vi vill titta på den som vanligt igen så tar vi flicken Layout. och Vi ser här att det ena ögat är avsevärt större än det andra ögat. Vi kan gå in och säga att vi vill ha en smooth shader på det där. För att den ska bli mjukare i rörelsen. så... Där har vi fått oss en apa som är lite mjukare. och När jag sitter och grejar här, när jag sitter och roterar och saker, då är det en treknappars mus jag använder. Så att genomföra den här kursen, det kan vara bra att veta, att genomföra den här kursen med en touchpad, det är imponerande. Jag rekommenderar varmt att vi har en treknappars mus att göra våra 3D-projekt i. Vi kommer att använda tre knappar på musen nästan hela tiden när vi håller på i Unity också, så har du ingen treknappars mus så är det köpläge på dem nu måste jag säga. Det blir väldigt mycket lättare i kursen om du har en treknappars mus. Så det var Blender och det var alla möjliga program. Jag tänkte vi tar oss tillbaka till det viktigaste programmet som vi kommer att använda oss av i kursen, nämligen Unity. Unity funkar på det sättet att det vi laddar hem är i själva verket inte Unity direkt utan det vi laddar hem är någonting som heter Unity Hub. Unity Hub är en programvara som du kan ha flera versioner av Unity. Du kommer antagligen att vilja ha minst en version av Unity installerad och i Unity-hubben lägger du till de unity versionerna som du vill ha. helt enkelt. Vi kan väl ta och börja. Vi trycker på Download Unity. Jag sitter just nu på en Windows-dator så det står download för Windows. Om du har en Mac eller en Linux-maskin så kan du också köra Unity. Jag kör Unity både på den här PCn, jag körde på min Linux-maskin och jag har det även på Macen också. Så alla tre versionerna funkar precis lika bra. Vi säger Download för for Windows på den där och väntar på att nedladdningen blir färdig. Där var den färdig så vi trycker på öppna fil. Vi kan stänga av resten också. Så, terms of services. Här rekommenderar jag att man läser igenom allting jättenoga. Personligen har jag nog aldrig gjort det. Vad vi vill vi installera i Unity-hubben? Jo, det här blir bra. Det här ser lite annorlunda ut naturligtvis om det är en Mac som du installerar på. För på Macen så skulle du ju snarare drag and droppat din Unity-hub till program eller Applications-mappen istället. Så kör Unity-hub får vi säga när vi är klara med den här delen. För upp en liten fråga om att släppa igenom unity appen i brandväggen. Den säger vi ja på. Sådär, jag börjar med att trycka på Skip installation här. Eh, det här kommer vi att göra om en liten sen Så jag säger Don't ask again och Skip installation. Så här ser Unity-hubben ut och nu har vi allt som behövs för att starta Unity. Nästan! Saknas bara en liten detalj nämligen själva Unity-programmet. Här uppe har vi till att börja med möjligheten att kunna skapa oss ett konto och vi vill ha ett konto för att kunna köra det här. Jag trycker på gubben och säger sign in om jag har ett account eller create account om jag inte har ett account. Om du inte har ett account så skapar du ett konto på den där knappen som du loggar in med. Jag har redan skapat ett konto på Unity-hubben så jag trycker istället på sign in. Sådär, nu är jag insignad. Jag ser att jag är inloggad på Unity-hubben på grund av att jag har mina initialer där. Om dina initialer står där, då vet du att du har loggat in. Okej, okay, i Unity-hubben kan du under Project se alla projekt som du har eh, gjort. I det här fallet så är det nyinstallerat så här finns inga projekt. Jag kan öppna något projekt eller jag kan klicka upp för att skapa ett nytt projekt. Under Installs finns de olika versionerna av Unity installerade. Vi kan kika på dem en liten sen, om en liten stund. Under Learn så finns det massvis med olika resurser rörande allt som har med Unity att göra. Här kan vi lära oss mer helt enkelt. Dels så finns det katalogiserat under Featured, under Recommended och under färdiga redan downloaded. Jag kan här också klicka på knappen visit Unity learn. Det tar vi och gör. På learn.unity.com den där adressen så kommer vi till Unitys learn-sida. Jag ser här också att eftersom jag är inloggad så kommer det upp en liten ruta om Välkomna mig tillbaka helt enkelt. Här har jag varit förr nämligen. Under Unity Learn finns det massa olika saker man kan lära sig. Jag kan till exempel browsa fram massvis med olika kurser och annat. Vi kan titta vad som finns under Unity Essentials exempelvis. Jag kan se vad som finns under Junior Programming och mycket, mycket annat. Jag kan i webbsidan göra olika spel, göra olika projekt för att helt enkelt lära mig olika saker. Jag vill också slå ett litet slag för live-rutan. Jag kan till exempel just nu se att den 6 oktober 2022 klockan 9 till 10 är det ett webbinar där jag kan lära mig mer om Unity. Jag rekommenderar att man går in och kikar på de här lite då och då. Det finns dessutom alla tidigare som är inspelade, så gamla event som har varit kan jag alltid titta på. Och under Previously recorded ligger en av de här. Så här kan jag då gå in, om det är någonting som intresserar mig, och så gå in och kika på dessa webinars i efterhand så att säga. Så om vi då hoppar tillbaka till våran Unity Hub så finns det även en flik till community där man kan kolla in på bloggen och så vidare. och så vidare. Jag tänkte vi tar oss då till install grejen här. Här finns det official releases och pre releases och all releases. Om vi tar och klickar på install editor. De officiella releaserna just nu är 2021 311, 2020 340 och 2019 440. De tre versionerna av Unity är de som just nu är är long-term support på. De här versionerna av Unity är garanterat stabila och fina. Inte för att andra versioner är mindre stabila alltid, men där finns i alla fall de officiella med long-term support på. Det är alltid bäst att välja den senaste längst upp i listan. Den är även rekommenderad. Om vi går ner lite grann så ser vi att det finns en annan version, en kommande version som heter 2022.119. Vidare så kan jag trycka på pre releases för att se att här även finns en 2022.2 version, alltså en kommande version. Den är just nu i beta den versionen. Den är inte färdig men ger ett ganska bra hum om hur Unity kommer att se ut. Det finns dessutom en alfa version till 2023. Vi ser att det är ett alfa på grund av att det är ett A i namnet på samma sätt som det är ett B i namnet på beta versionerna. Vad det gäller versioner och Unity så måste du absolut inte titta i kalendern och se vad det är för år just nu och ladda ner just den versionen. Du kan ha flera versioner av Unity installerade. Jag personligen brukar ha en 3 fyra, 5 stycken installerade normalt sett samtidigt i alla fall. Men för den här kursen så räcker det gott och väl med en version av Unity. Och den versionen som jag rekommenderar att du installerar är den som under official releases ligger längst upp. Vi trycker på install på den där för nu vill vi installera. Vi får upp en lista över vad är det för komponenter som vi vill installera. Tillsammans med Unity så följer det med någonting och det vill vi ha. I den här listan så är det två saker vi vill ha. Vi vill ha en bock på Visual Studio, Community 2019. Det är en fantastisk utvecklingsmiljö. Scrollar vi ner i den här listan så vill vi dessutom ha Documentation. Så Documentation och Visual Studio är de två komponenterna vi vill ha. I den här listan så finns det dessutom en olika language pack. Om vi vill bygga spel för någon annan arkitektur än den vi sitter på just nu så kan man ladda ner helt olika de sdk som behövs för att kunna göra det där. Vill jag till exempel att mitt spel ska köras på TVOS så kan jag klicka i den rutan och ladda ner stöd för att installera på den också. I vårt fall så ser vi till att Visual Studio Community 2019 är i markerat I kommande versioner så kommer det att vara Visiol Studio 2022. Den är extremt likartad. Och längst ner i listan så vill vi ha Documentation. Så med de två markerade trycker vi på Continue-knapparna. Vi kan klicka där för att läsa vidare om licensvillkor för Visual Studio. Ser jättebra ut så vi markerar bocken och trycker på Install. Under tiden nu så laddas Unity, och dokumentationen och Visual Studio ner i bakgrunden. Kan under tiden bara nämna det att det finns andra kodeditorer än just Visual Studio. Det går att köra eh, Unity med vilken kodeditor som helst. Jag rekommenderar verkligen att man använder Visual Studio. Dels för att det är en fantastisk utvecklingsmiljö men kanske framförallt för den här kursen så har den en sån underbar integration med just Unity. Unity och Visual Studio jobbar så himla bra ihop helt enkelt. Det finns massa tools som ingår i Unity-projekten som gör att arbetet blir jättesmidigt däremellan. Så jag rekommenderar att man helt sonika använder Visual Studio ihop med Unity. Under tiden som Unity håller på att installera i bakgrunden. Tänkte jag att vi kunde bara nämna lite grann om varför använder vi Unity på den här kursen. Ja, vad det gäller spelutveckling så finns det egentligen två stycken spelmotorer som är välkända. Som är, används väldigt väldigt brett. Och de två spelmotorerna är Unity och Unreal Engine. Så det är de två stora spelmotorerna på marknaden. Eh, den ena Edithon, är bra på en del och den andra är bra på en del och bägge två framför allt är väldigt bra på väldigt, väldigt mycket. Eh, I Unreal så skulle jag säga att eh, utan att man behöver göra något speciellt så är skuggor lite snyggare i Unreal. Det finns en del saker vad det gäller programmering i Unreal som är lite vackrare också tycker en del. Unity är en extremt stor spelare på banan och i Unity så kan du göra fruktansvärt många saker också naturligtvis. Och Ur lådan så kanske inte grafiken är riktigt lika läcker Rätt sagt skuggor och sånt där som kommer ifrån 3 d kanske inte är riktigt lika eh, realistiska. Nu finns det naturligtvis plugin att lägga på Unity för att ge den här realistiska bakgrunden till det hela. Men eh, av de här två så finns det en del saker som gör att eh, jag rekommenderar att vi kör Unity i den här kursen. Ja, i kursen i sig så kan man inte köra om real eftersom det är en Unity-kurs och En detalj i sammanhanget kan vara att eh, om man har en Mac så går Unreal fruktansvärt trögt på en Mac. På samma Mac så går Unity som en dröm, men när du kör Mac och Unreal så går det riktigt långsamt. Det är min absoluta erfarenhet i alla fall. Unity fungerar riktigt smidigt på båda plattformarna. Utöver det så kan vi då ladda ner Unity i några olika versioner. Unity finns i personal, den finns i pro och en tredje version till. Kan vara bra att veta det att de här tre Unity-versionerna är all funktionalitet är samma. Det finns vissa detaljer i pro-versionen som som du slipper i friversionen, till exempel i free versionen av Unity så kommer ditt spel när du har bakat ut det och har gjort ett körbart spel utav det. När du har gjort det så kommer du få en splash screen i en sekund där det står Unity i början. Sånt händer i friversionen. Du får inte lov att göra spel i friversionen och tjäna mer än jag tror det är 50 000 eller 50 000 dollar på spelarna som du har gjort i din fria version av Unity. Utöver det så är det inga, inga skillnader så sett i Free-versionen och eh, Pro-versionen av Unity. Det är samma program. Det är den här splash-screenen som är den stora skillnaden eh, mellan Free och Pro skulle jag säga. Vi har kommit så pass fram i installationen att vi har kommit fram till eh, Visual Studio. och... Eh, Frågan är då vad ska vi då installera i Visual Studio? Man kan klicka i massvis med rutor här om man vill utveckla för olika projekt så att säga. Det vi vill ha är rutan Game Development with Unity markerat. Den rutan vill vi ha med därför att det är precis det som vi ska göra. Det vi ska använda den här till. Vi kommer till exempel inte att behöva klicka i någon ruta med Data Science and Analytical Applications eftersom vi inte ska göra något sånt här i kursen. I den här rutan så väljer du vilka delar av Visual Studio som du vill installera och i vårt fall vill vi se till att rutan i bockar där det står Game Development with Unity. Så med den markerad så trycker vi på install-knappen igen. Så här ser Visual Studio installen ut för övrigt också. Då var Visual Studio Co, eller förlåt, Visual Studio var installerat så nu kan vi ta och stänga av det där programmet och eh, jajamensan det ser jättebra ut så vi stänger av det och eh, kommer fram till den smått underbara prompten där det står Install Complete. Nu är det installerat så vi kan stänga ner den där fliken också. Under installs så har vi nu en, en, en installation här av Unity. Så man kan ju ha flera stycken installerade och just nu har vi en version av Unity installerad. Jag kan nämna det att man behöver inte ha många. När det kommer en nyare version så får man information om det och då kommer det att stå två rader här. Då kan man klicka på kugghjulet och avinstallera den versionen som man inte längre behöver. Så där. Jag tycker vi ska ta och titta lite mer på hur det ser ut. här. Under Project så vill jag nu göra mig ett nytt projekt. Så Jag trycker på New Project. Här uppe får vi reda på vilken version av Unity vill vi använda. Jag får då låta som att man har 100 versioner installerade, men det har man faktiskt inte. Här finns massvis med olika templates som man kan använda sig av. Här finns de vanliga templaten under course. Här finns några projekt man kan skapa eller rätt sagt öppna och kika på. Under learning så finns det också en del olika grejer. Jag trycker på all templates och väljer 3D för det är ett 3D-projekt som jag vill skapa mig. Borta i sidan här så får jag då upp eh, vad ska mitt projekt heta och eh, var ska den sparas någonstans? Normalt sett kan jag säga så brukar jag vilja... Svårt att säga normalt men antingen om man lägger projekterna på sin desktop eller så kan man lägga det på sin OneDrive eller eh, Dropbox eller vad man nu har för någonting. Jag väljer i alla fall att starta igång ett projekt. Vi kan väl kalla det för 1.1 exempelvis. Eh, intro 1.1 intro får bli ett bra namn på, på den här 1.1 intro. Ja det är ett bra namn tycker jag. Create project i alla fall. Vi har skrivit inte ett namn på det. det spelar ingen roll direkt vad det är och en location i det här fallet lägger det på desktopen. och Create project. Nu skapas projektet och startas upp i Unity. Jag kan se att jag fick här borta en mapp på skrivbordet där den kommer att lägga mitt projekt så där ligger mitt projekt. Nu väntar vi på att eh, projektet ska startas och öppnas i Unity. Det här tar en stund. Var inte oroliga om den här apparaten kommer att stå i 3, 4, 5 minuter för att starta igång sig. Det tar av någon anledning ett bra tag att starta ett Unity-projekt. Som tur är så tar det ännu längre tid att göra klart det. Så det tar lång tid att starta projektet men håll ut vad det lider så blir det färdigt. Men om det har tagit fem minuter och den fortfarande inte är färdig så bli inte orolig. Det tar helt enkelt tid. Så där, då var Unity nerladdat och färdigt. Jag tänkte vi skulle ta och titta på en grej till. Om vi är på Unitys hemsida så finns det i menyn bland annat något som heter Developer Tools. I den här så kan vi då hitta en länk till att ladda ner Unity. Vi kan ta oss till Asset Store. Vi kan se dokumentationen om Unity. Och mycket mycket annat. Jag tänkte vi skulle ta och titta på Asset Store. Asset Store är som en affär i Unity. I den här affären så finns det många saker som kostar pengar. Det finns många saker som är gratis. I affären så har de allt möjligt. Allt från enkla props som man kan ha i spel till fullständiga storskaliga grejer som hela spel och så vidare. Det finns bland annat här Olika tutorials, och de tänkte jag vi skulle hitta. Om vi går under vi kan vi titta vad som finns i de här olika. Här finns massvis med 3D-saker, 2 och så vidare. Allt som du behöver veta och kunna ladda ner finns här. Under Essentials så finns det någonting som heter Tutorial Projects. Här kan vi då ladda ner alla möjliga sorters projekt som kan finnas. Om jag trycker på Free assets så får jag fram de gratis assets som finns. I alla de här olika så kan jag väl trycka på den där roll den ser kul ut. Add to my assets. Så kan vi lägga till den till våra assets och det laddas då helt sonika ner och vi kan antingen titta på den i My Assets eller öppna det i Unity. Vi kan väl ta och gå till My Assets. Här ligger olika saker som jag har laddat ner ifrån Unity så allting lägger sig och Sparas helt enkelt i My Assets. Det är en av de grejerna som är bra med att skapa sig ett konto på Unity. För man får med allting och allting lagras helt enkelt. Så du behöver inte leta på två ställen var du har gjort av dina grejer helt enkelt. Det finns dokumentation som vi kan läsa här också. Men det kommer vi till sen tycker jag. Det tar som sagt en liten stund att, eh, att öppna projekt i Unity, det tar en stund att skapa sig ett projekt och öppna. Och eh, det är som tur är så gör man inte det hela tiden. Det finns sätt att göra Unitys öppningstid lite smartare och lite snabbare också. Men vi gör som så att vi tar och skapar ett nytt projekt och sen så går vi och hämtar en kaffe eller liknande under tiden som datorn står och startar igång. Nu har jag pratat jättelänge om vad vi behöver för program och hur vi gör för att installera det. Så jag tycker det är nästan dags att hoppa in i Unity och titta på det.